Vi är här i Almedalen för tredje året i rad. Och i år har vi med oss ett bröd som vi har bakat med så lite fossil användning som möjligt. Så vi har seglat hit bröd från Nynäshamn till Visby. För att visa hur långt kan man komma idag 2014. Vårt mål är att 2022 vara ett helt hållbart företag och ha helt fossilfria transporter. Och då handlar det i första hand om tåg för oss, men också om rapsdrivna lastbilar och andra förnybara drivmedel i lastbilarna. Men det är en liten kul grej att för att ta sig till Gotland så idag måste man segla för att klara den biten. Men det hoppas vi att andra ska bidra med förnybara drivmedel i färjorna då. Polarbröd ligger ju ändå liksom långt upp i Norrland. Det är inte det man förväntar sig av ett företag i norr kanske, att vara miljömedvetet på det här sättet när det gäller transporter. Hur kom ni på det? Men det är ju jätteviktigt att ta ansvar där man har stor belastning. För vår del är ju transporterna den näst största belastningen i vår kedja. Det är ju då råvaruproduktionen som är ännu högre belastning. Men vi har gjort analyser, vi ser att vi ska agera där vi kan göra skillnad. Och då blir transporterna både synliga och viktiga. Ni träffar många andra företagare. Hur känner de inför era tankar? Vi får mycket positiva hejarop och det känns ju jätteroligt. Och det är ju roligt att vara i Almedalen för att det är många som är på sina resor. Och vad gör vi härnäst? Och att få prata med andra och utbyta erfarenheter. Jag träffade Mattias Klum igår och han är väldigt inne på att Sverige ska ta på sig ledartröjan i hållbarhetshänseende. Och jag sa till honom, vi är med. Så att man får ju chansen att liksom nätverka. Men vad säger andra företagare då? Är det jobbigt eller är ni jobbiga som gör det här eller är ni en inspiration? Vi väckte ganska stort uppseende på livsmedelsindustriernas mingel när vi kom dit med det här brödet som vi hade seglat in. Och de kom och smakade från höger och vänster. Och en konkurrent sa att vårt seminarium var det bästa han hade varit på. Så att jag tror att det finns en... Många är imponerade av det vi gör faktiskt. Vad blir nästa steg för er? Nu har ni seglat brödet. Vad gör ni härnäst? Simma brödet, nej. Du, jag vet inte. Jag tror att nästa grej för oss handlar mycket om kommunikation. Almedalen är en speciell arena där vi möter väldigt intresserade och insatta människor. Men för oss handlar det nu om att nå ut till brett till våra konsumenter. Det är ju hundratusentals människor som äter polarbröd varje dag. Och att på ett bra sätt prata med dem om de här hållbarhetsutmaningarna och samtidigt bibehålla brödnjutningen, det är vår nästa utmaning.